Här kommer en liten film om grammatik och att bygga meningar. Grammatik, bygga meningar. Så det börjar med dig här. Du har tankar. Du vill säga något. Och då bygger du meningar på svenska. Och grammatiken visar all information. Vem pratar du om? Vad gör du? Vad händer? Plats, tid. Vems saker är det? Vilka saker? Hur många? All den här informationen visar grammatiken. Om du bygger bra svenska meningar så visar grammatiken svaret på alla de här frågorna. Grammatiken ger all den här informationen. Så du bygger meningar så att du kan prata och skriva och en svensk person kommer säga, jag förstår. För du bygger meningar med bra svensk grammatik och då förstår en svensk person vad du tänker. Så meningen med grammatik är att kommunicera. Du vill kommunicera information om vem och vad och plats och tid och allt det här. Du bygger meningar med svensk grammatik så att en svensk person förstår vad du tänker. Titta på det här exemplet. Jag äter lunch och dricker kaffe i skolan efter lektionen. Här finns mycket information. Jag visar vem vi pratar om. Äter visar vad jag gör. Jag äter. Också tiden. Äter. R-et visar tiden, att det är nu. Lunch är alltså vad äter du? Jo, lunch. Ordet och kopplar två olika saker. Äter lunch och dricker kaffe. Det är två saker och ordet och kopplar. Dricker, vad gör jag? R-et visar tiden. Kaffe visar vad jag dricker. I skolan. De två orden tillsammans visar platsen. Och efter lektionen visar tiden. Orden tillsammans, efter och lektionen visar tiden tillsammans. Så grammatiken här har mycket, mycket information. Här är ett exempel med många fel. Titta här. Jag äta lunch. Vilken tid är det? Jag förstår inte. Äta har ingen bestämd tid. Jag äta lunch, dricka kaffe. Kopplar de? Är det två olika saker eller samma sak? Jag förstår inte. Det finns ingen koppling. Äta lunch och dricka kaffe är två olika saker, men jag förstår inte det tydligt här. Dricka kaffe. Dricka har inte heller tid. Dricker du nu eller dricker du varje dag eller drack du igår? Det finns ingen tid. Och sen här. Jag äter lunch och dricker kaffe skolan. Är det här platsen?
Om du glömmer i, så förstår jag inte. Jag förstår inte det här. Är det plats eller är det någonting annat? Så om du tittar här. Alla ord och all grammatik har viktig information. Om du glömmer r eller glömmer i, så förstår inte jag din mening så bra.